Mm. <clears throat> รอเขาไปดูอีกคู่นึ่งลูกมีไซส์หนูป่าวเคียเสร็จวิชาหน้องด้ว ก็พ ja, ูดว่ายเลยคอมพิวเตอร์สคูณที่มันเล็กนะลูกเล็กหรือเป่าล่ะอืเล็กกเล็กก็ห้ามใส่ Oj, du hittat! Vilken tur! <laughs> Ska du prova dem? Ja. Hur, hur, hur Hittade du den? <laughs> Blanda med vita. Ja, ja typ. Visst, visst. <skratt> <skratt> eh, vi kör höger. Vi kan prova båda så att vi känner att det är hemskt bra i båda. Det är bättre än i morgon. är må. det är bättre? Vi ska testa, för det var vänsterbordet som kändes lite... Om du den där klockan för du prova att gå sen? jag känner hur det känns får inte det kändes, Nej. Men jag tycker att 33 är kanske lite för, för tight. Ja. Det växer ju <laughs> så mycket att. Men prova! att gå! Det är det bättre? Du behöver inte gå så långt ner mot. Känns det bättre? Ja. De känns för stora, då? Mm. Nej. Ska vi ta den? Ja. Ja, tack så mycket. Ska vi ha dem på en gång eller? Nej, han ska inte ta den på en gång. Nej, inte, inte nu. Ta den gamla först. Ta av den. Det där är kartongen. Ja, tack snälla. Lägg den i kartongen, måste betala. Mm. Har du sagt tack för Jesper ännu en Tack. Det är till henne. ใส่ทีละข้างสิลูก็แม่เสี้นยนให้ปิดฝาใสา่ถ้ายได้ไปคุไปท้อละ ได้ไปแล้วครับหนึ่งคู่แม่จะดูมากเลยแม่จะดูมากยแม่มาเจอคนหลอกที่น่าเสีเดายได้แม่ช็อปสามวิธีเอาสองฮัลโหคือเราหาเอ็นทีนี่เหรอก็ไม่ใช่ก็ฮะวันนี้จะดูหานอันนั้นฮะสมมอสกูไม่ซัมเมอร์วะ